jag vet att det här inte låter klokt, men jag kommer från 70-talet. Fan, vad mycket lättare hur huvudet räknar när man klipper en övning. När stannar du då? Hjärtat. Du har kall på pumpen. Det kommer inget tåg här, hörru. Det är nog stopp i tunneln. Hej. Hej. Jag pratar inte med dig, fattar du väl? Nej, men jag råkar få med den. Kan den sväva, tror du, eller? Men varför ska en walkie-talkie kunna sväva? Nej, men anropa henne då så kanske jag tror det. Det går ju inte, hon lever ju i framtiden. Bilden framkallades ju direkt ner i walkie-talkie. Hej, förlåt för att jag tog din walkie-talkie förut. Det var inte meningen att sno den. För mer så ska du få se. Till kyrket eller? Till 70-talet. Vad föreställer du då? Vad menar du? Det är väl maskerad eller? Välkommen till 70-talet! Omelett! Varför är jag med på ett kort som är taget för 43 år sedan? Vill du ligga? Nej, alltså jag kan stå, det går bra. Du dör ju snart, för fan. Det känns ju väldigt märkligt att stå här och be om ursäkt för dumhet jag inte gjort det. Fan, vad rör det? Det enda bra med det här är att det inte hänt än. Det går fortfarande att göra om, gör det. Nu kommer Elsa existera igen, fattar du? Ja. Kan du ta det en gång till bara? Jag blir så trög i hjärnan när jag inte röker hål kring det bundet.